Hej Patrik Lundström, du är vd på Renewcell, ett bolag som snart kommer till börsen och ni jobbar med återvinning av textilavfall. Berätta om det. Ja, hej. Tack så mycket för att jag får vara med. Ja, vad vi gör, vi tar alltså dina gamla jeans, mina gamla jeans eller annan textil då som innehåller mycket bomullsinnehåll. Då står vi in det i vår process och vi gör då en dissolvingmassa utav det. Och sen så säljer vi den dissolvingmassan då till viskosproducenter som sen gör ny viskosfiber och som då spinns till ny tråd och till nya textilier och nya kläder. Så vad vi gör, vi tar in då dina gamla jeans eller mina gamla jeans och sen så gör vi då den här, klipper upp det här först då. Och sen så så gör man som ett fluff utav det och sen så gör man utav det då dissolvingmassa som ser ut ungefär så här. Och därefter så gör man då, vi säljer det till våra kunder och de gör då viskosfiber utav det som ser ut på det här viset. Så de kläderna vi ser där i bakgrunden är alltså ingenting som ni själva har sytt utan det är era kunder som har gjort dem? Ja, det är våra kunder. Den till min vänstra sida här, högra för dig tror jag, är en klänning som vi då har lanserat med H&M. Och den lanserades globalt så att vi har redan bevisat då att vi kan producera det här i industriell skala. Vi säljer då containrar utav den här dissolvingmassan till våra kunder. Och sen har det gått igenom då den hela industriella värdekedjan ut i butik. Och det har vi också gjort med Levi's som då, de här jeansen har vi då lanserat med Levi's och de här kallas för well-threaded och Levi's säger att det här är deras mest hållbara jeans någonsin. Så att vi har ett fortsatt samarbete också med Levi's och med många, många andra brands. Det är väldigt stort tryck faktiskt från brandsidan att hitta hållbara modeller inom modeindustrin. Här kommer vi som en av de teknologier som faktiskt kan göra det här. Problematiken är just att det inte finns så många teknologier som kan återvinna kläder. Men Renewcell, vi är en sån teknologi och vi ligger någonstans mellan 5-7 år före våra konkurrenter är vår bedömning. Varför tror du att ni kommer så långt före konkurrenterna? Vad är det som är kritiskt här i processen? Det är alltså hur man separerar bomullsfiber. Det är inte lätt. Det är ingen som har gjort det tidigare. Och här har vi då en väldigt stark vetenskaplig bas i bolaget. Den här teknologin utvecklades då på Tekniska högskolan av två professorer, Mikael Lindström och Gunnar Henriksson, som då har utvecklat teknologin och hur man då separerar bomullsfiber. Det är mycket svårare än att separera då träfiber till exempel, som man normalt sett använder för att göra viskos. Så att vi har en väldigt fundamental bas. Sen är det då också att vi har en i ägarskaran så har vi då med både H&M men också ett bolag som heter Grindus som tidigare ägde Domsjö, vilket de hade då byggt om till en dissolving massabruk. Och vi har väldigt bra bas i bolaget. Och sen är det också som så att skogsindustri, massaindustri, det är en av våra grundvalar i Sverige fortfarande. Trots att vi har mycket bra IT-bolag så är det fortfarande massa och den typen av bolag, processindustri så att säga, som är grunden. Och här har vi väldigt mycket duktiga operatörer och därför har vi då lagt vår första anläggning ligger då i Värmland där man har mycket massabruk. Och vår nästa anläggning kommer ligga utanför Sundsvall då i Ortviken, på SCA:s Ortviken. Och så att vi får tag på väldigt duktiga operatörer och det är inte minst viktigt för att köra ett massabruk, det lär man sig inte bara på något år eller två utan det är väldigt, väldigt lång erfarenhet som krävs och förstå hur de här processerna fungerar. Och det har vi väldigt mycket av i Sverige, duktiga processoperatörer. Så det är en viktig komponent också. Och ni har ju, som du visade, redan en liten försäljning. Men kommer ni kunna skala upp den här försäljningen? Hur redo är ni att skala upp er tillverkning? Ja, alltså vi har ju då gått från labb och sen så har vi då gått till en kommersiell anläggning. Så att vi har ju då idag redan industriell produktion utav den här dissolvingmassan då.
Och det gör ju då att vi är redan industriella idag. Men vad det handlar om väldigt mycket nu, det är att skala upp som du säger. Och då skalar vi upp till en relativt liten anläggning trots allt på 60 000 ton. Och den kommer som sagt ligga på Ortviken då, utanför Sundsvall. Och därutöver så måste vi då fortsätta expandera. Så att vi är helt redo, och den nya anläggningen kommer bara använda då konventionell utrustning som man köper ifrån då pappersmassa. Alltså de som levererar utrustning till papper och massaindustrin. Så att det här är konventionell utrustning, så det är inte några nya saker som vi behöver utveckla. Så att det här är, vi är väldigt väl framme när det gäller då att skala upp. Har ni fått flera kunder? Ja, vi har ju då ett stort avtal med ett bolag som heter Tangshan Sanyou, en kinesisk aktör. Det är den fjärde största viskosproducenten i världen. Och där har vi ett avtal då på 40 000 utav de 60 000 ton som vi ska bygga, så har vi redan sålt nu 40 000 ton under 5 år. Så att vi har ett stort avtal. Det avtalet är värt 1,9 miljarder. Så att 2/3 av anläggningen är redan såld, så att säga. Och den andra 1/3, den behöver vi också för att bredda kundportföljen. Så att vi inte står med en kund, så att säga. Nej, och kan för att när man säljer begagnad massa, behöver man ta ett lägre pris då, eller kan man ta samma pris, eller hur ser lönsamhetsmodellen ut? Nej, den här typen av massa är när man gör det från bomull, så blir den faktiskt minst lika bra som så att säga, massa gjord från trä. Också något bättre. Vi får bättre vad som kallas för tenacity, vilket är, man kan säga, draghållfastheten på fibrerna. Men sen är det också just den här återvinningsaspekten som är viktig för modeindustrin. Så att vi kommer kunna ta ut det pris som vi ser att vi behöver, vilket är ungefär i samma nivå som våra konkurrenters priser. Och med det priset så har vi väldigt, väldigt stor efterfrågan. Så att nästan, alltså de här 2/3 är redan sålda på det priset, och vi kommer ha då flera kunder som kommer in då på det priset eller högre. Så att ja, egentligen så är det priset på ett par jeans, när det då gäller massa, kostnaden för massan i det paret jeans, det är liksom väldigt lite, det är ungefär 2% eller någonting sånt där. Så att priset på massan spelar ett jättestor roll. Däremot så har vi redan nu visat att vi kan sälja då tillsammans med H&M, som då är en ja, de har relativt låga priser på marknaden. Men vi visar också tillsammans med det samarbete som vi har med Levi's att vi kan sälja på ersätta bomull. Och komma in då i bomullsprodukter då som jeans. Och sen har vi också annonserat att vi har samarbeten med PVH och med Kering och den typen av bolag då, för de här märkena och varumärkena som har låt säga den lyxsegmentet utav varumärken. Så att vi har en hel palett, plus att vi har samarbeten eller förfrågningar till över 100 brands som då frågar oss om samarbeten. Så att efterfrågan finns där. Och om vi tittar på modeindustrin, så behöver de hitta ett hållbart sätt. Modeindustrin får rätt mycket stryk idag för att de inte är hållbara. 10% av all koldioxid förväntas komma då från modeindustrin, eller växthusgaserna kommer från modeindustrin. Så att här då kommer vi in och kan faktiskt erbjuda en cirkulär affärsmodell, och det är väldigt välkommet. Och finns det någon risk att begagnade kläder tar slut? Eller att ni inte får tag i tyger? Nej, egentligen inte för den här. Då ska vi bygga väldigt mycket anläggningar, vi ska komma dit. Men sen ska man också veta det att EU har ratificerat en lag redan att man per 2025 ska alla EUs medlemsstater samla in textilier på samma sätt som vi samlar in burkar, glas, plast och så vidare.
Så att vad som kommer hända därifrån då, det är att vi kommer få väldigt, väldigt mycket mer textilier då som samlas in. Och de här textilerna måste också återvinnas. Så att EU stipulerar också att man inte får bränna eller lägga de här på deponi, och då måste man få till då bolag som vårat som då kan göra den här återvinningen utav kläderna. Men även då när det gäller den här 60 000 tons anläggningen, där har vi redan säkrat upp 46 000 ton utav de 60 000 som vi behöver. Så att, ja, och det gjorde vi bara på några månader, bara för att bankerna ville ha det, så att säga. Så att, nej, vi har inga problem i det avseendet. Vem sätter priserna på textilierna? Det finns en existerande marknad för det redan idag. Och de priserna är... de beror egentligen på hur man tar emot de här. Så att till exempel balar utav jeans, de kostar någonstans 80-100 dollar per ton. Om du då tar mer sorterade saker och så vidare, så kanske de kostar uppåt en 200 eller 300 eller till och med 500 dollar per ton. Vi har i våran kalkyl att vi ska ha priser då på våra råmaterial, det är mellan 80 och 220, men i vår kalkyl så använder vi alltid det högre värdet, så att, på 220 dollar per ton. Men däremot har vi alla avtal att vi har en price range, så att från 120 och neråt till 80 dollar. Så att det finns lite grann att spela på där. Och jag vet inte om du sa det i början, men du kanske kan repetera då. Får ni kläderna färdigsorterade eller gör ni det själva? Och hur stort arbete är det i sådana fall? Nej, man får de här kläderna i balar. Man köper en bal av gamla jeans till exempel. Eller så köper man en bal av vitt material. Eller så köper man klippspill då ifrån jeanstillverkning eller tillverkning av andra bomullskläder. Så att vi får det här redan paketerat. Och sen så tar vi de här balarna och lägger ner dem i våran process direkt. Så att det är en existerande affär redan idag att sälja textilier, eller sälja egentligen de här balarna, så att säga. För först när du lämnar in dina kläder på Myrorna, så sorteras de ut först en första fraktion och tas det ut det finaste, så att säga, det de tror de kan sälja vidare. Och sen så skippas det ner till Tyskland eller Holland, och sen sorteras det en gång till, och därefter så skippas det då till Afrika och till Latinamerika då, och så läggs det på deponi eller så bränns det. Så att det är ett väldigt resursslöseri då när det gäller bomull och polyester, som är de stora fibrerna, där vi då använder dem en gång i värdekedjan och sen därefter slänger dem på deponi eller bränner upp dem. Och det är det som modeindustrin får väldigt mycket kritik för, att vi måste skapa den här cirkulariteten i värdekedjan. Och det är där vi kommer in som den länk då som kan skapa den cirkulariteten. Och slutligen, ni sa att ni inte hade så många konkurrenter eller att de ligger långt bakom er. Vad görs av all den här andra textilierna som ni inte tar hand om? Och den här vad är marknaden till för då? Vad finns det annars för konkurrenter som vill ha de här kläderna? Ja, det är det som är problematiken. En del går till stoppning av ljudisolering i bilar till exempel, eller sådana applikationer. Det finns inte så mycket mer. Mindre än 1% av alla kläder som tillverkas blir nya kläder, och kanske 5-10% återvinns till någonting annat. Resten bränns eller läggs på deponi. Så att det är ett enormt resurslöseri, så att säga, och vi måste skapa den här cirkulariteten. Vi har nu ett årtionde som vi kallar Decade of Change, där vi måste som mänsklighet att ställa om våra linjära flöden till att få dem cirkulära. Och det är där vi kommer in, så att säga, som en lösning, men det behövs många, många fler. Tack så jättemycket och lycka till. Tack så mycket.